Martin Eriksson, mer känd under artistnamnet E-Type, inte bara känd för sin musik utan även för sitt brinnande engagemang för djuren. För 4 år sedan köpte han en lantlig gård med en tomt på 50 hektar där både höns och får har fått ett nytt hem. I somras tog han hand om tuppen Åke och 15 hönor som farit illa. Martin beskriver Åke som den blygaste tupp han träffat. Hårdrock med höns. Sedan några år tillbaka har Martin engagerat sig i hundorganisationen Hundar utan hem som omplacerar irländska hundar som farit illa. På Irland avlivas det 10 000-tals friska hundar varje år. Det vanligaste är att barnen vill ha en valp på julafton. Det är det finaste man kan få som barn. När skolan börjar den 3 januari, då tar man en kotlett och slänger ut i trädgården. Hunden springer efter så stänger man dörren. Tack, det var det. Så första 2 dygnen så går ju de ut bakvägen, för då sitter ju hunden på framsidan under. Sen hajar ju den att jag är inte välkommen. Hälften av hundarna som avlivas är greyhounds. De avlas fram för kapplöpning men avlivas om det inte motsvarar förväntningarna. Martin tycker att fler borde tänka på hur det kan se ut i djursporten. Ja, precis. Man föder upp dem och så får de 3 provvarv. Och kommer de inte topp 3 på 3 varv eller något sånt, då tar de fram spaden och slår ihjäl dem. Pang. Martin kommer att fortsätta sitt engagemang för djuren. Vad jag gör bäst nu är att marknadsföra Hundar utan hem och Never Neverland till er som tittar på det här. Och sen ta hand om så mycket djur jag kan. Puss på mun. Och svansen gick, så vilade hon.